Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. Och Racketcenter Karlstad. Nu har vi öppnat utomhusbanorna för säsongen. IF Karlstad fotboll har fått en dålig start i Norrettan som drog igång den 14 juni. Endast 2 poäng har man lyckats skrapa ihop på 3 matcher inledningsvis. Nu härnäst så möter man Vasalund och Sylvia, de 2 lagen som har vunnit samtliga sina 3 matcher. På bilderna här så ser ni Karlstads utvecklingslag i Division 2 som tränar på Voxnäs IP. Ja, David Eklund, nu har säsongen dragit igång. Ja, fantastiskt kul. Det har varit lite speciellt, det här är lång försäsong och sen tävlingsmatcher direkt. Vad tänker du och säger du? Ja, det har det ju varit. Det är klart en väldigt lång försäsong. Den brukar vara lång, men den har varit lite längre. Men jag tycker spelarna tackar att det är bra. Sen blir det ju speciellt och vi drog igång med 3 matcher på 8 dagar, varav 2 långa bortamatcher direkt. Och inga träningsmatcher sedan 18 mars, så att, lite speciellt är det ju såklart. Det är det för spelarna, de har så här tätt direkt. Får du tänka dig för lite grann, jag tänker med rotering av spelare och sådär. Ja, men det blir det ju. Sen tycker jag vi har hanterat det ganska bra med rent fysiologiskt de 3 första matcherna. Sen blir det ju att vi måste också tänka till träningen. Det är varmt och också de här bussresorna vi har haft på 4-5 timmar enkel väg sliter ju också på ett sätt som vi inte gör om vi hade varit hemma. Och det måste ju också väga in. 2 oavgjorda, 1 förlust. Kan du sammanfatta de matcherna? Ja, det är ju de 2 första matcherna, Haninge och Sollentuna, är ju 2 matcher vi ska vinna. Både sett till hur matchbilderna var och också till målchanser skapade. Vi träffade väl stolpe ribba 4 gånger där, tror jag. Så att det är klart att där borde vi väl haft 6 poäng. Sen har vi en match i helgen nu i Sandviken, där vi inte riktigt kommer upp i vår nivå. Men tar över matchen i andra halvleken, sväng, gör 1-1, låg under med 1-0. Gör 1-1 och har väl 2 jättelägen för 2-1. Tappar istället åt andra hållet, får en straff emot oss och då tappar vi momentum och förlorar den matchen. Så att resultatmässigt så är vi absolut inte nöjda. Vi borde ha fler poäng. Samtidigt så har ju prestationerna varit bättre än vad poängen ger, så att vi får jobba på. Vad säger du annars? Hur har det sett ut på plan, tycker du? Nu är det ju lite speciellt när du tar publik och sådär. Mm. Utan publik tror jag inte spelar någon större roll egentligen. Så det är klart att vi vill ha publik, så den aspekten är jättetråkigt. Men det påverkar ju inte vårt spel, så det är inte så att vi drar 20 000 på hemmaplan. Utan det brukar inte vara jättemycket folk. Men. Rent spelmässigt så har det väl i perioder för oss sett ganska bra ut. Och vi har ju skapat mängder av målchanser och varit ganska bra bakåt. Men i perioder har vi också sjunkit ganska lågt i vårt spel och inte fått det att funka. Så att, upp och ner. Serien i sig då, när ni har kämpat i första lagen, är den bättre än förra året eller ungefär samma kvalitet? Du var ju ettan förra året med United. Ja, svårt att säga hittills, för det är ju lite resultat som är lite märkliga men oväntade hittills. Och jag tror att det täta matchschemat gör sitt också. Och just det att man inga lag har spelat träningsmatcher gör ju att alla spelen kanske inte klickar som det är tänkt. Men det är ju många lag som är bra, så är det ju. Och framförallt så känns det väl inte som att det finns några direkta strykgäng. Det gjorde inte förra året heller, utan man kommer få kriga för varenda match oavsett vilka man möter. Så att, det kommer bli jämnt. Jag tror att serien kommer att skiktas här efter ett tag med kanske en lite tydligare topp. Men det är många lag som kommer vinna matcher. Är det några spelare i laget som har överraskat på det så här långt? In i seriematcherna, så nej, inte direkt. Alltså, vi har ganska bra koll på vart spelarna borde vara. Sen är det några spelare som har presterat bättre såklart hittills. Men det är många spelare som har tagit steg under vintern och försäsongen, så att jag hoppas att vi kan få betalt för det. Det tar lite tid att komma igång här nu när det väl smattrar igång, för ni har inte haft några träningsmatcher. Kan det ha påverkat det här lite grann att ni inte är med riktigt? Ja, det är ju lika för alla, så är det ju. Samtidigt så kollar man på matchbilderna, så har vi fört ett spel där vi har haft mycket boll för att kombinera oss igenom och mött lag som kanske har valt en annan approach till matchen. Det har varit lite mer destruktivt och det är rätt eller fel, det får man tycka vad man vill om. Det är den matchplan de har lagt och det är klart att det kräver lite mer att föra matcher, lite mer timing, lite mer synkning. Och där har vi väl inte riktigt hittat rätt än. Det kommer krävas lite mer matcher, tror jag. Två matcherna som kommer här då, det lag som ligger 1 och 2 nu då, men det är så tidigt så man kanske inte kan säga något sånt. Men vad tänker du här när ni har 2 täta, Sylvia och Vasalund då, inte i den ordningen, men Vasalund Sylvia. Det ska bli kul att möta Vasalund här på lördag. De är ju i en hysterisk form och 12-1 på 3 matcher och 9 poäng. Jag tycker de var bra redan förra hösten.
framförallt. Och vi har ju flaggat lite för dem innan. Så att det ska bli kul. Det är ett lag som vill driva ett väldigt högt tempo. Så att jag tror att matchbilden blir lite annorlunda mot vad det har varit de första tre matcherna. Får vi se om vi kan leva upp till det. Sen åker vi till Sylvia på eller Norrköping på tisdag redan. Så det är tätt där. Också ett lag som vill spela boll verkligen på en snabb och stor konstgräsmatta. Så vi har två fartfyllda matcher framför oss och det ska bli riktigt roligt. Lite annorlunda för er tränare också som normalt sett kanske spelar match helgen. Mm. Kan se matchen i början av veckan, kolla på motståndet några dagar. Nu är det lite tätare. Ja, så är det. Och det är ju klart att det har varit intensivt här första veckan när vi spelat tre matcher på åtta dagar. Sagt att man ska hinna titta på våra matcher, ta ut klipp från det, analysera det. Och sen ska vi hinna titta på motståndarna. Och nu när vi har spelat några matcher så hittar vi ju alla deras matcher bakåt. Så nu behöver vi ju kolla på två matcher på motståndarna för att se att är det här någonting de gör specifikt den här matchen eller är det ett mönster. Så att det går mycket tid framför dataskärmen, så är det ju. Dina förhoppningar är nog inför de närmaste veckorna då? Jag hoppas ju och tror att vi kommer att få fart på det. Det känns som att vi ligger och pushar lite mot någon typ av gräns som håller tillbaka lite. Och vi har ju missat otroligt mycket lägen som sagt. Och det är klart, kommer vi till lägen så kommer vi till slut göra mål. Men det vore ju skönt om vi kunde börja sätta dem snart. Stort lycka till. Tack så mycket. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. Och Racket Center Karlstad. Nu har vi öppnat utomhusbanorna för säsongen.